What night? Oh, solid gold! Yeah! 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 Yes! Solid gold, for sure. Alltså, fan vad jag är glad! Solid gold, alltså, oh my god. Okej, jag måste sluta skrika. Herregud. Men jag är så jävla glad över solid gold. Jag älskar verkligen solid gold. Alltså, nu kommer jag nog hitta hitta man så här de bästa vapnen i Fortnite bara för att säga solid gold här nu. Jag kommer hitta legendary vapen och säkert typ de bästa vapnen som finns. Men okej. Glöm inte prenumerera och sånt på min kanal för mer Fortnite. Oj, jäklar. Pickaxe. Ja, pickaxe kommer ju fram. Den här gubben, det vet jag. Lansar skinnet. Var ska vi landa? Ska vi landa? Shit, de har gjort en block igen. Ska vi köra block? Blocktock. Nästa match kör vi loot lake. Fan vad tråkigt väder ute. Det regnar. Alltså, där jag bor då. Jag bor i Hobb. Man tar på det regnar. Alltså det ligger typ utanför Växjö. Växjö ligger ju i Småland alltså. Eller vad ska man säga? Ganska långt eller inte jättelångt. Men så det är lite söder om Stockholm, lite grann. Så jag kan, alltså ni kan själv titta på en karta. Jag trodde det skulle vara ett bättre vapen. Och sen så hittar jag en fucking tactical shotgun! Jag är så satans glad! Förlåt, alltså jag måste sluta skrika snart. Varför tog jag inte min tactical shotgun? Jag är sämst på Fortnite! Nej, det är jag inte. Medkit är bra att ha om någonting händer. Jag tycker jag ska sluta skrika. Skriker jag så himla mycket? För att jag är sämst? Nej, det är inte därför. Jag har typ lite ont i huvudet så jag måste sitta ordentligt. Jag får ju mer ont i huvudet om jag skriker. Eller jag har inte så ont i huvudet med lite. Men det är alltså den här säsongen som är här då, säsong 10. Det är 66 dagar tills nästa säsong. Vänta, vad är det här? Vilket damage ger den? 15 i damage. Det här är inget guldigt vapen, vänta. Det här är inte legendary. Vänta, det är ett nytt vapen. Det ger bara 15 i skada. Men gud vad jobbigt att man ser ammot framför skärmen. Varför gör man det? Tack. Jag älskar season 10.
Fast jag tycker inte om att flintknock, sniper och en sån här, vad heter det? Äter damage. En sån här, nu hittar jag en till sån. Vad heter det? Och gliders är borta. Flintknock, pistol och gliders är borta. Nu drar vi in mot zonen, alltså shit. En lunchpad! Den kan man använda om man såhär... Ej! Det här är bästa så här campstället. Ett sånt här finns i Fadefields också, om man kan säga, om man ser. Man behöver ju material så att säga. Jag kommer ta all material här. Ja, la, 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 la! Jag skriker. Nästan fullt. Här finns, nu kommer jag få fullt material. Okej, nu campar jag jättemycket. Känner jag nu. Alla andra är ju säkert redan inne i zonen. Nu gör vi så här. Vi tar launchpad. Ta min endaste launchpad. Bam! Det är som en Rift to Go. Det är en Rift to Go. Det var mer än vad jag visste. Okej, ja, nu måste vi då in i cirkeln. Det är inte så långt, men ändå.
Jag trodde han var dålig. Han hade en mycket bättre shotgun än mig. Jag gillar faktiskt combat shotgun med en tactical shotgun. Så fan! Vänta, vad? Vilket gift och battle pass jag tänkte på. Eller man kan kanske. Nej, det ska vi känna igen, det är nytt. Vad är det för challenge jag sa? Det är sjukt att fucking solid gold finns. Det är sjukt. Nice! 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 Rip! Rip! Flip it to the basket! Boom! Boom! Add to the fish! Get the bun! Bun! Add to the time to the old like it! Granny's get the best! Oh, what the fit the best about it! All about the everybody! What the saying is to save you and live in another world! I already got sjunga. Press L to all eliminate the small barrels, eliminate the baker ross and the rose. Dun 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 run and turn and turn and turn and turn and turn and but I can't for fun. For the loot like loot like loot like loot like. Let's go, Shannon. Da-da-da robot. Som jag jättegärna vill ha, men jag kan inte få det för den. Eller jag kan få det, men... Men ja. Bra shotgun. Gå baklänges. Det var inte så svårt att gå baklänges. Vänta, hur går jag? Så. Min kontroll blev lite fel. Men nu är det rätt igen. Ja, nu är det fel igen. Nu är det rätt. Nu är det fortfarande rätt. Det ska ta sån jäkla tid.
What? Sista. Den måste jag få. Tack. Bra. Jag bad om det. Bra. Vad fan? Den här videon kommer bli jättedålig på YouTube. Alla kommer ju typ hata bara du ser på Fortnite, men gör inte det! Då jävlar! Nej, ska jag. Men alltså, gör inte det, snälla. Okej, okay, men tack hörni för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att like, prenumerera och kommentera. Och allt sånt där. Så